Så vi tänkte istället fokusera på formativ bedömning med fokus på andraspråksutveckling. Och då tänkte vi använda några av de redskap som vi tycker ger möjlighet till en grundlig analys och bedömning. Och vi kommer att fokusera på skriftlig produktion här. Vi vill läsa en text. Den är skriven av en nyanländ elev på mellanstadiet. Jag har inte exakt ålder och jag har inga heller exakta uppgifter om hur länge hon varit i Sverige. Men oavsett det så tror jag att texten kan fungera som exempel för att diskutera analys och bedömning. Eleven har fått i uppgift att berätta om sitt höstlov och då skriver hon så här. Lovet. Först jag åkte spårvagn och gick till centrum. Sen jag köpte kläder och byxor som var ett par jeans. Jeans är dyr byxor därför att kosta 89 kronor. Sen jag gick med mitt syster Zäta och H. Vi tog mat. Jag hämtade ris, kött, saltgurka och äpple. Jag tycker det är god. Ta en minut med er granne och diskutera utifrån frågan. Vad ser du i texten? Ja, jag måste bryta där tyvärr. Ni har säkert sett massor i den här korta texten. Vi tänkte presentera ett försök till analys här och det gör inga anspråk på att vara fullständigt på något sätt. Men om vi börjar övergripande så är det en återgivande text och det är ju en kognitivt sett inte särskilt krävande uppgift det här. Eleven utgår från sina egna erfarenheter. Det är en, hon skriver och återger om vad hon har gjort under en dag på lovet. Texten är begriplig och självbärande får man väl säga. Det är en kort text och den är inte särskilt utvecklad. Men förekommer ju någon kommentar också med, om jeans och om maten. Möjligen så väcker den där bilden frågor. Det är fyra, man undrar kanske vem den där fjärde är på bilden. När det gäller för att få syn på hur texten hänger ihop så kan man ju analysera textbildningen både på mer övergripande nivå och mellan meningar och satser. Det kan man göra på olika sätt. Ett sätt är att prata om och titta på vilka sambandsord som finns. Och här förekommer både adverb och konjunktioner. Hon har de här först, sen. Och sen där är något där för att också med här. Ett annat sätt att binda är ju att titta också på vilka om det referensbindningen fungerar. Och här är det ju jaget som vi följer genom hela texten och sen blir det ett vi där också när hon berättar om sina kompisar och syskon. Det gör även den här lexikala kohesionen, alltså de upprepningar och synonymer och över- och underordnade ord som man använder för att diskutera eller beskriva företeelser i texten. Här är det kläder, byxor, ett par jeans och sen så är det mat och ris, kött och saltgurka, ett pronomen där också med det. Tempus är också viktig för textbindningen. Här utgår hon ju från ett då-perspektiv som fungerar bra och hon växlar till nu och det kanske kan vara motiverat här också att hon pratar generellt om jeans här. Meningsbyggnaden, den hjälper också till att skapa flyt i texten. Och här finns ju en viss variation i meningslängd mellan korta och långa meningar. Hon har också en viss variation i fundamenten här. Hon sätter adverbialet först och klarar hon inte den här så kallade
inversionen i huvudsatsstock. Men hon prövar. Det finns flera bisatser här, relativ bisatser, sen därför att, och den där sista får man tolka som ett försök till bisats också, att det var god. Dock kan man notera samtidigt i de här bisatserna, de är lite, det är ju lite mer avancerat av bisatser, och då klarar hon inte riktigt korrektheten, utan hon utelämnar subjekt vid ett tillfälle och verb vid det andra. Nominalfraser och verbfraser är också fruktbart att titta på, bland annat i vilken grad nominalfraserna är utbyggda. Och här ser vi att det finns en del utbyggnad i nominalfrasen, men en liten osäkerhet i kongruensen. Hon skriver dyr byxor och mitt syster eller min eller mina syster. Vi vet ju inte om H är en syster också. Och sen i, när det gäller den här predikativa kongruensen, alltså att det var god, där funkar det inte heller när nominalfraserna står mellan ett eller på båda sidor om koppelarverbet. Viss osäkerhet i verbfraserna, även om de i stort sett fungerar bra, så finns det några böjningar där som hon missar. Ordförrådet får man väl säga generellt är vardagligt, och hon har ju någon form av, om man nu vill kalla dem fasta fraser, de här gick till centrum, åkte spårvagn, ett par jeans, men hon har snappat upp de här i alla fall. Det finns en viss överanvändning här där tag eller tog och hämtade även får stå för det här partikelverbet tog med, som hade väl varit mest adekvat här, men det är ju också sånt som kommer lite senare ofta. Skriv reglerna till slut då. Ja, interpunktionen fungerar i stort. Hon har missat någon punkt, tror jag. Däremot så finns det en osäkerhet i stor och liten bokstav. Ja, nu har vi gjort en rätt grundlig analys här av texten, om än i väldigt snabb fart. Och vi har fått en ganska bra bild av vad eleven kan, men också vad hon behöver utveckla. Och det ger ju då ett bra underlag för planeringen av nästa steg i undervisningen. Och vad skulle då kunna vara nästa steg här? Ja, ett förslag är att hon skulle kunna utveckla innehållet genom att man ställer frågor på texten. Kanske om den här dagen, att hon berättar mer, eller om hon berättar om hela lovet, som kanske ändå var uppgiften. När det gäller grammatiken så är det ju, det känns som att hon har så pass mycket grammatik och ord att det vore dags att ställa frågan kring det här med omvänd ordföljd i huvudsats, att man kan observera henne på det här med först jag. För hon är på den nivån nu, så att säga. Och även när det gäller tempo så kan man ju fråga hur hon tänkte när hon skiftade från nu till då. Det kanske är väldigt motiverat här. Och att hon får skriva i andra genrer beroende på syfte och ämne. Mera utmanande genrer också än den här återgivande. När vi gjorde den här analysen så har vi tagit hjälp av en rad redskap då för bedömning just av andraspråksutveckling. Performansanalysen känner ni, många av er säkert till här. Den ger ju en allmän och allsidig bild av var eleven befinner sig i sin andraspråksutveckling. Man får syn på vad eleven kan och vad hon inte kan. Hela performansen, så att säga. Och man får också hela tiden, man ställer hela tiden korrektheten i relation till komplexiteten, inte bara rätt och fel, utan man ser på var någonstans hon gör rätt och var hon gör fel. Processbarhetsteorin är ju en teori om fasta inlärningsgångar för grammatiken, alltså att man lär sig vissa grammatiska strukturer i samma ordning oavsett vilket modersmål man har. Och här kunde vi ju då se att eleven klarar inte av det här med om. Hon prövar att sätta adverbet först i huvudsats, men då klarar hon inte ordföljden. Genre och registerbegreppen, de kommer ju från systemisk funktionell lingvistik, den språkteorin. Och där betonar man ju det här sambandet mellan språket och den sociala kontexten. Och det används ju inte minst inom den australiensiska genrepedagogiken och för att beskriva olika drag i skolans basgenre.
Och de har ju inte särskilt andra språks fokus, utan det är ju en teori som mer beskriver språkbruket. Men den kan vara väldigt användbar att ta till också här. De här redskapen, de kräver att man som lärare har goda kunskaper om andraspråksinlärning, om grammatik, att man har koll på grammatiken, och att man kan ha kunskap om textanalys i vidare bemärkelse. Performansanalysen, den har ju kritiserats för att vara både krånglig och ta väldigt lång tid att genomföra. Man ska skriva listor över alla fraser som förekommer, alla strukturer och sådär. Men det måste man göra i början när man övar upp sin egen förmåga. Men successivt så erövar man ju det här redskapet så att man hittar ett annat sätt att markera de här fraserna. Till exempel som vi gjorde här nu då, stryker under i texten. Och då ger performansanalysen oerhört mycket faktiskt. Vi menar att de här redskapen är helt nödvändiga för att bedöma och för att planera undervisningen för nyanlända elever och i svenska som andraspråk i stort. Och dessutom så ger det ju oss en möjlighet att utveckla ett gemensamt språk för att diskutera texter och skrivutveckling. Och det är ju sånt som är väldigt bra fortbildning i arbetslaget, både inom svenska som andraspråk men också med ämneslärarna. De här begreppen och teorierna och så vidare finns beskrivna i antologin Svenska som andraspråk, det känner ni säkert till. Och min kollega Lena Sjöqvist och jag har skrivit ett kapitel just där vi prövar en modell utifrån de här redskapen. Jag skulle väldigt gärna vilja hinna visa ett exempel från språkintroduktion också. Alltså gymnasieskolans introduktionsprogram för nyanlända elever. I den här klassen där jag har samlat in texter, där är de flesta nyanlända. Och i den här klassen så har de flesta av eleverna varit här i genomsnitt 1 eller 2 år. Det är en väldigt stor spridning i gruppen, både vad gäller skolbakgrund från ursprungslandet och även deras nivå i svenska varierar ganska mycket. Den här lärargruppen på språkintroduktion, de jobbar ofta ämnesövergripande, tematiskt. Svenska som andraspråk tillsammans med NO och SO-lärare, de kommer in från nationella programmen. De jobbar med explicit skrivundervisning enligt den så kallade cirkelmodellen. Alltså man bearbetar stoffet väldigt mycket tillsammans. Och man har samtal om texter, man skriver gemensamt. Ge modeller innan man går över till individuella skrivandet. Och den här stöttningen ger ju möjlighet att arbeta med de här då avancerade uppgifterna som man måste göra för att nå upp till kunskapskraven i årskurs 9. Här är utdrag ur 2 längre texter. Och texterna är, uppgiften var att skriva en förklarande text om en varas liv i en global värld. Och det gällde T här då. Så det är mycket längre text än så här. Det är bara utdrag här. Och det här med förklarande text, ja, det är det till viss del. Men såna här längre komplexa texter, de blir ofta, de har avsnitt som är mer beskrivande, mer resonerande och så här. Men vi tittar på vad 2 elever har skrivit i avsnittet som handlar om arbetskraft. Det är Babik och det är Arash. Ta en liten stund och läs lite snabbt, bara så ni får en bild av dem. Få ett första intryck i alla fall här. Man kan ju väl säga att båda eleverna klarar av att beskriva och förklara villkoren för de som arbetar inom T-produktionen. Så här får ju SO-läraren ett visst underlag för att de verkar ha förstått det och kan beskriva det. Men om man tittar på språkbruket så här blir genre- och registerbegreppet väldigt användbart.
Därför att Babic, hans språk håller sig på en ganska konkret och vardaglig nivå här. Det är den som jobbar hårt, jobbar lång tid och jobbar, det är farligt för dem, de har mindre lön och så vidare. Han har några ämnespecifika begrepp också, koldioxid och artikel 29, men om man jämför med Arash så har han ju ett mera ämnespecifikt språkbruk och som också har de här lite mer generaliserande och överordnade nominalfraserna som sammanfattar. Alltså väldigt dåliga arbetsförhållanden, farlig arbetsmiljö, kemiska bekämpningsmedel. Och sen i verben så finns det också den här typiska skriftspråkligheten. Bidra till, skydda sig mot, strider mot. Så att han har ju på något sätt ett mer skriftspråkligt generellt sätt i alla fall språkbruk än vad Babic har här. Nästa steg här för de här, det är väl att ytterligare, ja, för Babics del handlar det om att uppmärksamma honom på den här skillnaden mellan tal och skrift. Arash kan också ytterligare koncentrera sitt språk. Han har skrivit ganska långt, han har gjort ett avbrott här. Och på det sättet ytterligare liksom vässa sin koncentration i texten. Men här är alltså de här registerbegreppet väldigt användbart att se var de befinner sig på den här skalan mellan konkret, abstrakt, talspråkligt, skriftspråkligt. Nu är det viktigt att man inte drar för några generella slutsatser om de här elevernas språkförmåga bara utifrån den här texten, utan man måste ju se på olika texter. Och vi har kort om tid här, men jag vill bara så gärna visa hur Babic då, han här till vänster, använder sig av metaforer i berättande text. Han skriver en berättelse om en pojkes förhållande till sin hund. Och då kan det låta så här då, exempelvis. Jag var med honom hela tiden som hans skugga. Som han hade en mobilen med sig hela tiden och jag hade hunden. När jag tittar åt honom blir han blyg som ett nytt brud. Och sen så går dagarna och det blir förändringar. Men dagarna är inte samma alltid. De varierar hela tiden som säsongens frukt. Jättefint, verkligen. Och här liksom, i en berättande genre så funkar ju det här jättebra med de här metaforerna. Och bruket av metaforer, det visar att man har kommit en god bit i sin språkutveckling. Man tar in det. Ja, det här var om bedömning. Väldigt sammanfattande om att skriva. Men om jag sammanfattar det här med bedömning av annan språksutveckling så är det viktigt att vi har så breda och varierade bedömningssätt som möjligt. Det gäller ju också att få tala, lyssna och läsa. Vi måste hitta det. Att vi har instrument både som gäller helhetsbedömning och mer som innehållsmässigt och sådär, men också för analytisk bedömning för att få syn på språkliga strukturer. Och det här citatet från Astrid Pettersson tycker jag är bra. Att göra det viktigaste bedömbart och inte det enkelt mätbara till det viktiga. Alltså att vi hittar de situationer som är viktiga för eleven och hans skolgång och även i ämnesundervisningen. Och att man då försöker att hitta sätt att bedöma där. För då finns det inga liksom enkla test som på det sättet säger någonting om förmågan eller nästa steg. Mm. Och nu har vi väldigt kort tid på oss. Nu är tanken var att vi skulle sammanfatta vad föreläsningen handlade om. Nu kommer jag att göra så här. Vi har en ljudinspelning kvar. Jag vill att den ska fungera. Jag kommer att kolla om den fungerar. Så nu sammanfattar ni vad ni anser att den här föreläsningen har handlat om. Så ska jag kolla tekniken lite snabbt. Ja, då skäl jag tillbaka ordet igen. Det tycks fungera. Vi ska hoppas att det är så. Minns ni Crystal? Hon som skrev texten vi inledde föreläsningen med. Den här texten har hon skrivit 4 år senare. Och ni ska strax få lyssna på när Crystal läser den texten. Med tanke på nyanländ i ett 4-årsperspektiv.
Och vi tycker att den ger en bild av vad kartläggning och utbildning för elever som anländer till den svenska skolan handlar om. Att se hela eleven. Och Bunar skriver i inledningen till antologin Nyanlända och lärande. Skolornas pedagogiska strukturer och deras målsättningar, det vill säga lärande i bred bemärkelse, kan aldrig frikopplas från skolornas sociala strukturer och deras målsättningar. Inkludering i nätverk, att bli accepterad i skilda vardagliga sammanhang. Hur var det egentligen? Att flytta till ett land där man inte vet något om språket känns läskigt, eller hur? Det spelar ingen roll om man kan engelska eller inte. Det känns likadant ändå. Man vill så gärna veta vad de andra snackar om och samtidigt kommunicera. Men man kan inte språket, så då kan man känna sig utanför ibland. När jag började på Tamburinens skola, där jag hade Annika som lärare, hade jag ingen aning om hur jag skulle kommunicera med mina klasskamrater som också var nyanlända i landet. Vi var tvungna att använda våra händer för att kommunicera eftersom ingen talade engelska förutom jag. För varje dag som gick lärde jag mig nya ord. Min grammatik och meningsbyggnad var inte så bra, men tack vare lärarna jag hade kunde jag gå en vanlig svensk klass efter ett år. Jag minns att jag var väldigt tyst när jag började på den nya skolan Vittra. Jag vågade inte prata eftersom jag var rädd att de skulle skratta åt mig om jag sa någonting fel. Det tog mig ett tag för att samla mod och faktiskt våga prata. När jag väl pratade fanns det bara ett problem. Hur ska jag göra för att passa in? Hur ska jag få dem att tycka om mig? Gillar vi samma saker? Har vi samma humor? Och så vidare. Självklart vill jag passa in med dem och känna att jag är en av dem. Den dagen kom då jag kände att jag var plötsligt en av dem. Mina vänner hjälpte mig med språket och kunskapet till mig. Jag lärde mig alltså både språket och kunskapet samtidigt. Jag klarade det. Om jag klarade det, varför kan inte du? Kämpa och tänk positivt. Ge aldrig upp. Tro på dig själv. I somras gick jag ut årskurs 9 och nu i höst började jag plugga i naturvetenskap i Hagagymnasiet. Jag har nu träffat nya vänner och de blev chockade när jag sa att jag bara varit här i 4 år. Jag kämpade. Crystal Heron. Tack. Ja,